Nu ska vi göra ett återbesök på Western Pacific på Ingmarsö. Efter 6 år så har vi kommit så här långt med bygget. Och då kör vi väl California Zephyr som vi gjorde förra gången. Ska du väl kunna vara klart för avgång då? California Zephyr är alltså ett tåg som går från Kalifornien och upp till Chicago via 3 olika järnvägsbolag. Första hand Western Pacific och sen är det Rio Grande och Burlington. Ja, vilken divide som vi kommer till nu. Det är en plats för trainspotting, eller om man kan titta på tåg. Det går en landsväg precis ovanför. Och nu går California Zephyr in mot Kelly. Och här kommer en Galloping Ghost från Beaver. Och de där var det Rio Grande som hade. Och nu kommer California Zephyr in till Keddy då. Här kommer vi ner mot Veso. Passerar Palisades som är en liten station. Och går vidare mot Grande. Nu kommer vi fram mot Grande. Och den här stationen har slakteri och bryggeri och en isanläggning. Vi befinner oss alltså på 50-talet när man isade kylvagnarna med is som lastades i vagnarna ifrån den här anläggningen. Granby är den enda stationen på banan som inte har sitt namn befintligt i ordinarie Western Pacific-systemet. Granby ligger i Connecticut egentligen. Och nu kommer vi upp till Monsanto. Det är bara ett mötesspår. Där vi också har en
ett spår för att programmera dekoderna som finns i alla luckorna. Och där tog resan slut förra gången.